Var det då dags? Gymnasieintagningen protesterade och stängde sina portar. På Stockholms gymnasium kallades det intagning. Sen när han var liten hade den mäktiga tegelbyggnaden på Skaraborgsgatan utövat en oförklarlig lockelse på Jäknus. Och han visste att det var här han hade hemma. Med 320 i ryggen och Södra Latins alla teoretiska program på alla ansökningsplatser begav Jäknus sig således till byggnaden för första gången sedan svettfesten på öppet hus för att bli slutgiltigt intagen. Sökande 632 kom fram. Jaha, så du ska spela ett instrument? Ja. Vad är det för instrument? Alltså det är väldigt ovanligt, ni vet säkert inte ens vad det är för någonting. Jag gillar dig. Hur mycket kostar det? 67 000. Vi fick faktiskt pantsätta farmor till en moldavisk maffiaboss. Åh, underbart! Åh, precis som på mitt. Din uppoffring är så vemodig. Precis som denna skola. Det kommer passa in som handsken i handen. Nästa! Vem är du? Jag vet inte. Det är därför jag är här. För att söka mig själv. Från en gata i Köpenhamn till den kosmiska galaxen. Genom dansen. Då vill jag att du tolkar temat perplexerad zucchini. En sån här lite vinerbuggerad tangofostrot. Come on! Musikvideon blir gjort på ett bra sätt.
på YouTube mäter man antalet visningar. Antalet gånger som den allmänna pöbeln har vältat sig i en video. Gangnam Style har 1 miljard visningar. 1 miljard visningar? Mainstream! Yeah.
Hallå, teoretikerna då? Tystnad. Jag tolererar inte att de är över. Lugn nu. Det är teoretikerna. Man kan inte ha sina chans för det. Ja. Ja, men det har vi helt rätt i. Kära mina lösningar. Här ser en man vi ska se. En man med både pondus och stak. En man med stora ambitioner som med bravur axlat rollen som ordförande i Södra Latins allsmäktiga vetande samling. Kanske mer känd som Slafs. Mina damer och herrar, jag presenterar för er Estetshus. Nämligen vår kära korförande Ester, som fortsätter att upprätthålla den underbara traditionen av en estet kårordförande. Ja, hej, det är jag. Ester blev knäpp tyst. Vi i Slafs sköter ju samlingarna. Och som ni alla vet så har de funnits sedan 700 år före Kristus. Och de tre esteterna samlade sig kring lägerelden och delade med sig av sina fantastiska kunskaper. Sedan dess fortsatte denna tradition varje solförmörkelse och har efter det varit en bäcklig tradition här på Södra Latin. I år har vi bestämt att dessa samlingar kommer finnas tillgängliga varje dag. Jag kommer tillsammans med Vincent. Att ha lite sköna impropjäser och dra roliga skämt. Sex skämt! Kom! Vincent och Martin blev också knäppt tysta. Och för alla er nya teoretiker så ska ni veta att dessa samlingar är obligatoriska. Annars ryker bidraget. Ja, det har du helt rätt i. Bra inflytet där. Det är det du på nästa punkt i agendan. Nämligen nollningen. Som alla vet förekommer ingen nollning här på Södra Latin. Istället kommer vi genomföra en välkomstrit för alla teoretiker ettor som kommer genomföras i samband med resten i kärsjön. Som har vänligt att ta på er skit. Slitståliga. Det här kommer vår kära Ester berätta mer om lite senare. Vi kommer även att genomföra den årliga Ålandsresan för alla musikettor när ni kommer att få lära er kant. Incestfest! Ni kommer att smaka ensa! Utan vare sig respekt för estetik eller
besitter och klädstil. Så därför kommer ni självklart behöva omskolas för att kunna passa in. Man måste passa in. Går man på sådana tid så är det konstigt om man ser bra ut och så. Det är konstigt med det. Men på södra tid så måste man vara snygg. Och eftersom man måste vara snygg så är det endast danseleverna på skolan som får gå runt i mjukisbyxor och gympadojor. För bara kläs efter vädret för jävla bullshit. Svarta kläder varje dag. Från huvud, axla, knä och man måste vara svart. Och för er som inte dricker kaffe, vad fan gör ni här? Man måste vara svår. Feminist, men du rakar fortfarande armhålorna. Vilket jävla skämt. Rakat! Det finns vissa regler här på skolan. En av dem är sedan 1994. Så är all rökning på skolans område förbjudet. Det får ni inte göra. Men om ni inte ser er med en cigarett i munnen på skolans område, så får ni en fint med den istället. Min fint! Det finns självklart mer regler här på Saratyn som jag tillsammans med min kårstyrelse ser till så att alla ni här håller ordning på. Och att vara en del av den här estetiska maskin, ja, det är en hedersbetygelse. De regler som gäller är att ingen äntrar naturreservatet. Ingen pluggar någonstans och absolut inte i kaffis. Om du går i teoretiska linjen, då kan du söka som volontär till kåren. Det är superroligt, vi har alltid roliga uppdrag för er på gång. Vill ni hitta mig så befinner jag mig mest i kårrummet. Men stör mig inte!